Det finns en sak som är väldigt betydelsefull. Jag ska inte hålla någon lång präken här, utan bara lite vittna lite grann, tänkte jag. Det finns en sak som är väldigt viktig när det gäller budskapet, det kristna budskapet, och det är mötet med Jesus. För allt annat kan vi undvara. Det religiösa utanpåverket kan vi undvara. Formerna, musiken, tonerna och allt det här. Men mötet med Jesus är så otroligt viktigt. Mötet med människor kan också vara väldigt betydelsefullt. Det kan vara helt livsavgörande för människor, och har varit det och är det för oss. Du som sitter in till din man idag eller din kone idag kan väl tala om ett livsavgörande och otroligt betydelsefullt möte, som ifrån början kanske inte såg så märkvärdigt ut. Det kanske bara var lite kaffe över ett bord eller en ungdomsgemenskap. Du upplevde lite ögonkast och förälskelse och så vidare. Och du kanske inte la så stor betydning i det där och då. Men i förlängningen så visar det sig att bli så fantastiskt betydelsefullt. Mötet med Lisa, med Anders, med Per, Anette och vem du nu talar om, resulterade kanske i att du gifte dig och fick barn. Kanske är både bästefar och bästemor idag. Så mötet med någon är betydelsefullt. Många möter stora artister och stjärnor och ser det som något fantastiskt i livet. Och det är det ju också. Visst, hemma i Sverige vill nästan alla ha Zlatans signatur. En riktig höjdare. Mötet med någon. Jag träffar prinsessan, ja. Jag möter kungen. Jag har handhälsat på dronninga. Fantastiskt. Ja. Men mötet med Jesus är mycket mer betydelsefullt än något annat möte med någon människa här på jorden. Evangelierna berättar om möten som ägde rum med Jesus. Barnets möte med Jesus. Jag vet inte om du har tänkt på det där sammanhanget där Jesus finns där ute i naturen. Han hade ju förkärlek att finnas utomhus i friska luften och umgicks med människor. Det var ofta servering också, mat och dricka. Det var lite rörigt där, och disciplinerna tyckte att de ville ha lite mer church, vet du. Det blev för rörigt. Ungar som skrek och sprang och härjade. Men Jesus korrigerar dem och tillrättavisar dem och liksom säger så: låt barnen komma till mig. Ska ni inte neka dem? För Guds rike hör såna till. Och så tog han dem i sitt knä och välsignade dem. Och de satte sig i Jesu knä. Och det har jag också fantiserat lite om. Det gör inte ungar så där utan vidare, vet du. I en främlings knä. Den saken är klar. Så det säger mig att han måste säkert ha lekt med dem. Kastat upp dem i luften och jagat dem och ställt upp på barnlekarna. Barnet fick tillit till Jesus. Man kände att det var en som tyckte om dem för deras egen skull. Barn som ofta ringaktas faktiskt och misshandlas oerhört utöver världen idag. Av vuxna dessvärre. Som borde veta bättre. Men Jesus välsignar dem. Vi läser om Zacchaeus. Zacchaeus heter han numera, men jag väljer att kalla honom Zacchaeus. Det är lättast för mig. Tulltjänstemannen som hade tagit tjänst hos ockupationsmakten och var tullindrivare och inte så nogräknad. Han hade fått höra att Jesus skulle gå vägen förbi. Så därför klättrar han upp i ett mullbärsfikonträd. Sikomor. För att se bättre bara. Han skammar sig inte det helt. Alltså, det var inte det att han skammar sig. Att han gömde sig bland löverna. Utan han satt där frimodigt. Och folk såg honom. Tänk att den där kältringen ska vara här också nu när Jesus kommer här. Men Jesus kallar ner honom. Kom ner, Zacchaeus. Jag vill gå hem till dig idag och äta middag. Umgås med dig. Så varsko kona. Så kommer jag och äter middag om en stund. Och Jesus kommer och det blir gästabud.
och ett frälsningsmöte som man kan kalla heta duga. För när folk blir så genomfrälsta som Zacchaeus, då har man verkligen blivit frälst. Denna girigbuk, denne man som var så otroligt girig, han går ut på trappan efter mötet med Jesus och säger: hälften av mina ägodelar jag har bort åt de fattiga. Bara det ska ju ner förmögenheten ganska radikalt. Och sen kommer det värsta allt. Och har jag utkrävt för mycket av någon, och det hade han ju gjort, det klart, då ska vedkommande få 4 gånger så mycket tillbaka. Oj, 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 vilket frälsningsmöte. Varken barnen eller Zacchaeus kunde glömma mötet med Jesus. Kvinnan som släpas fram i håret, hon dras fram i smutsen och eländigheten. Blödande ligger hon här framför fariseernas fötter, för hon ska stenas, det säger Moselag. Och vad säger du, Jesus? Nu tyckte man att man hade ett delikat tillfälle. Har du något att säga? Trodde man säkert att man hade honom i fälla, vet du. Inte sant? Och här står de då, flämtande farisegänget, äldstebröderna med stenblock och stenbumlingar. Jag kan se dem liksom, hur de står och flämtar. Det var ju några som var uppe i åra och vet det dåliga hjärtan. Och men sten orkar de att bära nu, när det var frågan om att banka ner någon och slå ihjäl någon. Då gick det bra. Så svettiga stod de där, och de yngre var med också med stenar. Då säger Jesus någonting så fantastiskt elegant: ja, ja, visst, det är klart att det är okej, ni får stena henne. Men jag tycker att du som är utan synd ska börja. Börja du som är utan synd. Och då sker någonting fantastiskt med oss människor. Objektivet vänds ett helvarv in mot mig själv. Ja, men du är väl inte så syndfri du? Icke kan jag väl kasta någon sten på henne? Så drar man sig till minnes både lite värt, och kanske någon hade missbrukt henne också, av de här fina, religiösa, präktiga människorna. Det resulterar bara i att musklerna orkar inte längre att bära stenarna. De rättes ut och blir stående som en gäng schimpanser allihopa. Och stenblockerna drösar omkull, och fariser, gänget ger sig iväg. Och äldstebröderna först naturligtvis, eftersom de hade syndat mest. Och sen kom de yngre efterpå. Så står kvinnan där, eller ligger framför Jesu fötter och väntar på domen, för han var ju syndfri. Nej, jag dömer dig inte heller, säger Jesus. Gå bort, men synda inte därefter. Rövaren på korset då, han hann inte med mycket, men han bad om en omtanke. Den andre bespottade Jesus: du som har hjälpt så många, se nu till att hjälpa oss här och visa att du har någon kraft och makt. Och den andra rövaren då, han tillrättavisar sin kompis: vi hänger ju här för vad vi förtjänar, men den här mannen har inte gjort något ont. Då säger han någonting så fantastiskt, tycker jag. Tänk på mig, Jesus, när du kommer i ditt rike. Och om du tänker på den här berättelsen lite, så är den ganska suverän. För inget av det som vi tycker är måsten i det här sammanhanget har han chansen att gå igenom. Han har ingen chans att imponera på någon. Ingen chans att gå de vägar som du kanske har fått göra, och vi har fått göra när vi har upplevt Gud i våra liv. Men ändå så visar det sig att han välkomnas in av Jesus. Du, jag har någonting mer i beredskap för dig, säger Jesus. Tror jag. Jag har tänkt mig att du ska vara med mig i paradiset idag. Det är den Kristus gestalten som norska folket behöver höra om. Där det finns en sån gränslös nåd, så att inte ens vi som troende orkar eller vågar ens öppna nådens dörr så vid, på så vid gavet.
Det är min Jesus. Mötet med Jesus. Han kunde aldrig glömma det. Och inte kvinnan heller, kan jag garantera. Och inte de andra. Ta till dig av det. Du som känner dig som en riktig söppelsäck här och nu. Det finns nåd. Det finns upprättelse. Det finns frälsning. Du kan få resa dig upp igen. Du är inte förtappad. Du är inte förlorad i Guds ögon. Han ställer upp på dig som du är. Vi människor, vi exkluderar och inkluderar väldigt godtyckligt och ytligt många gånger. Men det gör aldrig Herren. Nej. Det var mitt lilla inlägg. Gud välsigna dig och ta emot det.